Vad ska du? Jag ska bara ta en liten sån. P-piller ska ju tas varje dag. Mm. Den är svår. Hon mår illa. Jätteilla varje dag. Spydde ju innan hon åkte till London. Om man har distansförhållande så glömmer man ju att ta p-piller. För det som påminner att man ska ta p-piller är ju om man har ett samlag. Nu har ju inte jag det 3 veckor i månaden. Så sitter hon och visslar livet på en pinne. Livet på en pinne. Och om man inte tar det, kära vänner, så kan det ske att man gör någon slags produkt av något slag. Hur ska det stå? Det ska... Ja, men det står ju på paketet. Det är väl ett plus om du är... Det ska vara ett streck, tror jag, om det inte är något. Jag vill jättegärna ha barn, men jag är inte redo för barnen. Eller jag är typ redo, men jag är inte redo. Ingen fara! Ja, bra. Wow. Jag har varit så rädd för det här så länge. Åh, vad skönt. Eller måste man ta 2? Jag pissar på det. Och jag tittar på det. Men ingenting hände. Det är verkligen ett rakt jävla steg. Jättetydligt, ja. You're safe. Så, bra. Livet på en pinne. Jag blev lättad när jag såg att jag inte var gravid. Men alla kvinnor som vill bli gravida, det är ju någon typ av underliggande så här, när man säger att det inte är positivt. Ja, det här är ju fucking champagne på riktigt. Eller bara vitt vin här. Men jag ska ju jobba hela dagen sen. Trevligt. Ett glas. Varför gör man inte det här oftare faktiskt? Alltså, badskum inte sjungit. Det är sant. Jag fick ju mamma att ta bort hela sin jacuzzi för jag skulle ha sminkbord. Oj. Åh gud, Bianca. Det var min idé med att ligga i badkar med skum, för att den första idén var att jag skulle stå naken i en dusch. Men gud, du har ju handduk på dig också. Ja, det är klart, så jag sitter naken. Det trodde jag du gjorde. Då är det verkligen porrfilm. Så, ett badkar med skum eller naken i en dusch? På sin Insta-story. Pick yourself. Ta den, låt oss sätta en mic. Jag kan ju sjunga. Livet på en pinne!